In Alix, ladda ner Loco. Du får 20 minuter gratis där du kan ringa till vem du vill i hela världen. Och det här är perfekt guys, för då kan man snacka om senaste avsnittet på Tjafs med sina vänner. Nu kör vi igång med eftertjafset. Hej guys, välkomna tillbaka till eftertjafs. Mitt namn är Ina Alix och idag är jag här i studio med Modi och Nardos. Guys, idag ska vi diskutera om ångest avsnittet. Mm. Är ni redo? Ja. Va? Okej. Vem ska vi börja? Ska vi börja med dig då? Du kan börja med mig. Okej. Okay. För det första du gjorde i pekleken. Det var pekleken, eller hur? Var det pekleken? Ja. Och direkt när en viss person sa att hon hade dödsångest, då skrattade du. Och alla tyckte det var respektlöst. Hur känner du? Alltså en sån situation, ett, jag var övertrött, men det spelar ingen roll. Alltså jag kan ändå typ göra så här opassande eller säga opassande saker. Mm. Helt seriöst, alltså jag kan. Men det som var så roligt, det var inte, jag garvade inte åt att hon hade dödsångest. Mm. Utan jag tyckte det var skitroligt när hon bara... Hur kan det vara kul? Får jag förklara mig? Varsågod. Ja, du håller käften. Kul? Ja. I alla fall, så jag garvade åt typ så här att hon varit rädd för att inte finnas någon mer. Och jag tänker så här, vi människor, vi föds och vi dör. Så är det bara. Så, och sen så kopplar jag det lite med religion också. Typ, vi som är troende så har vi lite mer hopp i och med att vi tror på livet efter. Hon tror ju liksom att allt kommer vara svart. Det är just därför hon typ så här får... Är rädd. Hon är rädd, förstår du? För att allt ska bara typ... Så det var det du menade när du sa till henne, exakt, och det lät skitroligt, förstår du? Det var därför jag garvade. Mm. Och jag kunde inte hålla mig. Men i efterhand känner du så här, shit, jag borde inte gjort det. Alltså det såg fel ut, men när vi filmade i den stunden så tyckte jag inte att det var fel. För att jag garvade inte åt hennes dödsångest, förstår du? Mm. Jag försökte förklara för henne sen, men du, det är för att du inte har någon tro. Fattar du? Hon har inte hopp som hon kan stå, alltså förstår du? Det är inget som hon kan hålla till för. Ja, jag fattar vad du menar. Ja, och du verkar känna alltså, starkt. Alltså, saken är så här, ifall du tror... på att du inte tror på någonting. Alltså varenda person tror på någonting. Förstår du? Det spelar ingen roll ifall du inte har någon tro. Mm. Du inte tror på någon religion. Du tror på någonting fast det är ingen, liksom, det är ingenting som är säkerställt som en tro. Förstår du? Mm. Många människor kan tro på någonting men det behöver inte bara... Alltså, bara för det behöver man grina för det. Men hon tror inte på något. Det har ju hon själv sagt. Hon har sagt, det jag har hört det är att hon är agnostiker. Förstår du? Vad betyder agnostik egentligen? Ska vi bara definiera agnostiker? Agnosticism, det innebär att man vill tro. Man försöker hitta det man har inte hittat. Men hon hittar inte. Exakt. Vet du? Hon kan skita sånt. Guys, vad är ditt råd då till folk med ångest? Alltså, jag är ju kristen, så jag ber ju till Gud. Mm. Så jag vet inte, typ... Alltså, jag tror man måste hitta någonting... Jag vet inte, man måste bara jobba på sig själv, förstår du? Mm. Gå ut och kriga typ. Alltså, man måste kämpa sig. Ja, exakt. Det hjälper inte att vara hemma och vara ledsen och du vet, tycka synd om sig själv, förstår du? Men samtidigt kan jag förstå att man kan vara deprimerad här i Sverige. Alltså vi har ju allting som du sa innan. Vi har allting, men det är väldigt deprimerande. Men ett problem, det är när, alltså man brukar säga så här, här i Sverige till exempel så har vi inte mycket sol, okej? Okay? Och det leder till att vi blir så här väldigt depressiva. Ja. Vi vill så här komma ut i samhället, vi vill prata, förstår du? Ja. Och det är det jag tror har spelat stor roll, exakt, i Sverige. Exakt, vi har inte sol, det är fucking molnigt hela tiden, det är kallt. Och vi får inte energi. Mm, jag som är mörk till exempel, jag får inte D-vitamin. Mm. Det är därför jag är typ så här, alltså jag är sur hela tiden. Depressed. Förstår du? Mm. Jag är utomlands, jag kopplar. Alltså jag är typ... Du är glad. Jag är fett glad. Mm. Jag behöver inte ens ha värsta pengarna, förstår du? Mm. Nej, man kan göra vad som helst. Men ändå jag njuter av stunden. Intressant faktiskt. Det är ju sant, alltså har du liksom... Men det är också det där med att många inte har råd också, förstår jag menar. Och det är det som kan spegla väldigt mycket roll. Här. Mm. Ja, alltså många har till exempel råd att gå och resa, förstår du? Och det är det som leder kanske till att de blir så här mer depressiva än vad andra personer men blir. Men kan inte de gå ut och jobba? De kan gå och jobba, men alltså... Det är det här jag menar. Det är det jag tänker med folk åldern också. Folk är väldigt bortskämda. Jag har snackat om att folk är väldigt bortskämda. Det är sant. Ja, och det jag tycker så här, det finns alltid jobb till någon. Ja. Du kan gå ut och jobba istället för att leva på socialen. Eller tigga. Eller typ, alltså... det är för att de inte har papper, förstår du? Nej. De kan inte jobba. Mm-hmm. Men jag vet också att det där är typ någon traditionell grej. Det är kulturgrej att tigga. Men
fortfarande, folk är väldigt bortskämda. Vi har skola, vi kan gå och utbilda oss. Jag förstår föräldrar som har kommit från misär. Mm. Fattar du? Krig och sånt. Ja, de krigar, de kanske jobbar på äldreboende, hemtjänsten. Alltså, men det finns alltid jobb, fattar du? Mm. Det finns en möjlighet, det är det jag försöker säga. Vi som ändå uppvuxna här och som kan utbilda oss, som kan göra saker, vi ska inte sitta och klaga. Man har inte den här möjligheten. Förstår du? Du har den möjligheten, utnyttja den. För att bli något. Nej, jag tror att personen menar att skola är bra, men inte för mycket skola och ingen fritid. Hur ska du lära dig om inte du tar med dig hem läxor, förstår du? Hon menar att det ska stanna i skolan för att man inte får hem. Okej, men då glömmer du bort. Man får inte hjälp hemma. Hon sa att man kan plugga hemma. Hon sa att man kan plugga i skolan när man är väl i skolan. Och sen när man går hem så kommer man inte kunna få läxor på det sättet. För att hemma, det är sällan, alla får inte hjälp hemma alltså med läxor. Du menar alltså, vi som har invandrare föräldrar? Ja, menar det så. De kan inte hjälpa oss. Exakt. Det finns, vad heter det, läxhjälp? Som jag vet, men hon menar, ska jag gå till skolan och sen läxhjälp efter skolan? Men kolla. Har du ett intresse, vill du bli någonting i framtiden så kan du gå och ta dig dit, förstår du? Mm. Det är inte så jävla svårt. Men tycker inte det sätter press på den personen till exempel som ska tänka hela tiden att jag har alla de här möjligheterna men jag kan inte använda dem på det sättet som jag måste göra? Tycker inte det sätter press på de personerna som inte vet hur man ska använda det här på rätt sätt? Ja, men att man har utbildning. Hjälp. Det finns alltid hjälp. Vet du, det är bara, då säger du bara, då går du till någon studievägledare eller vad som helst. Så kan du typ, det finns ju alltid, vet, när man har dyslexi och sånt. Exakt, alla får hjälp. Det finns alltid hjälp till något, förstår du? Mm. Men det är det här med dödsångest, du vet. Alltså, du ser ingenting negativt med skolpress alltså? Skolpress, alltså jag tycker inte. Det som jag tycker är typ fel, det är när du kommer till från släktingar och föräldrar, förstår du? Det där kan jag känna en viss press. Typ, vi som kommer från en alltså invandrarkultur, så måste vi ändå uppfylla vissa saker, fattar du? Typ så här, det är alltid frågor, typ så här, pluggar du, hur långt har du kommit? Alltså förstår du, det blir en press. De bryr sig fett mycket. Exakt, de bryr sig mer än vad man ska bry sig. Speciellt om deras barn har kommit någonstans och du inte har kommit till hälften. Det är som att de kollar ner på dig. De skryter. De skryter skit mycket och de jämför dig med sina barn. Har du också känt så? Ja, väldigt mycket. Det finns en sån här press. Du måste bli så här, du måste göra så där, du måste plugga på det sättet. Och det är den här som växlar det på det du sättet. Du nämnde om att du var avundsjuk på dina vänner. Nej, men jag, det blev en missförstånd där. Jag är inte avundsjuk på att personer, hur säger man, att de sticker upp. Men det jag blev avundsjuk på det är att jag måste bli bättre. Förstår jag menar? Jag måste bli bättre på ett sätt ifall jag ser min kompis göra det här och han gör progress, bra progress. Då känner jag att okej, jag blir avundsjuk på det sättet att jag måste, hur säger man, klättra upp där också. Förstår jag menar? Typ avundsjukan motiverar dig. Du är inte den som önskar en dålig. Utan det där motiverar dig. Det motiverar dig att bli något bättre. Exakt. Det är därför jag säger. För det kom ut fel. Det kom ut som att du... För att se dig själv att den andra personen, den gör bra saker. Vad fan? Kör på du också, för Alin. Och det är det jag kör. Jag är inte emot att man... Du gillar kämpa. Competition, basically. Jag gillar competition. Jag är en competition man. Så det är det jag försöker liksom säga och påpeka på det sättet. Att du ska alltid kunna, hur säger man, om du vill sticka upp, hide. Om din kompis sticker upp, stick du också. Förstår du vad jag menar? Du hade också en intrig med en människa. Vad fan handlade det där om? Typ alltså, att du såg ner på hennes utbildning. Såg ni på hennes utbildning? Ja, hon skrek flera gånger. Var det här i senaste du avsnittet? Du kollar ner på min utbildning. Ja, du snackar om feministen. Kolla. Du vet, hon har socionom. Socionom. Vad var hon snackade om? Var det att kvinnor inte får jobb eller vad fan handlar det om? Jag vet inte fan, hon babblar skit mycket. Hon kanske säger så här massa vettiga saker men det är inget som går in i huvudet, förstår du? Man kopplar inte för ett, hon har bättre ord för råd, förstår du? Så hon säger fett svåra ord som inte så många hänger med. Hänger inte med och hon sitter och pratar om olika saker. Det är därför det blir lite krock. Och speciellt att hon det är inte så många som sitter där. Som tror du hon gör det med flit? Jag tror det. Det är vad jag tror. För att dumförklara er. Hon har ett vapen mot man oss. Man ser ju dum ut, du vet, när hon pratar om svåra saker. Och du sitter ju där. När det ständigt tjatas om fakta hela tiden så blir du så här liksom, what? Liksom, det går inte, det funkar inte. Kör du. Men du tror liksom inte på att fakta är alltid sant. Nej, men kolla, det finns, som jag sa till dig behind the scenes, det finns en rangordning för hur man kategoriserar fakta. Det måste alltid komma. Allt kommer med att du har både kvalitativa och kvantitativa undersökningar. Du undersöker, du observerar. Mm. Och sen med hjälp av den här, för
in the end of the day så blir det alltid så här att man tar alltid ett urval för någonting, förstår du? Det spelar ingen roll, det kan handla om ett krig, det kan handla om man tar alltid ett urval. Man tar inte en helhet av en sak, och därför kan jag tycka, till exempel jag kan säga till dig, ser du här, det kanske är blått här, men för Nardos kanske det kanske är rött, förstår du? Exakt, man kan se saker på olika perspektiv och därför speglar det på det sättet hur man ser. Ja, därför behöver du kanske inte tro exakt som hon. Och därför sker det problem, förstår du, därför, mellan folk. Exakt. Mm. För hon känner nog att fakta är fakta. Exakt, det är det jag stör mig jättemycket. Hon är för PK. Alltså, för att du vet, hon vill att man ska acceptera när hon kommer med fakta, eller hur? Mm. Men hon tycker att när hon säger att det här är rätt så är det rätt. Mm. Men när jag kommer med min fakta och jag säger till henne, men det är ju så här. Mm. Då vägrar hon acceptera det. Men vet du? Det är därför jag bråkar med henne. Ja. Det är därför jag har haft mycket konflikt med henne. Det är sant det du säger. Okay. Jag kan tycka så här, precis som jag och Nardos och dig till exempel. Mm. Vi har ett exempel för det. Vi kommer från en invandrarbakgrund. Mm. Där vi har mycket också, där vi har sett mycket och kan mycket om vårt land till exempel. Och det ger oss mer så här förkunskap på det sättet som kanske inte låter direkt relevant till den fakta hon försöker föra fram. Ja, jag förstår. Jag tillbaka nu. Exakt. Får jag bara spola tillbaka lite? Ja. Det här med att också en grej som jag typ så här skrattade. För att efter så hade vi gått ut så hade hon förklarat varför hon har haft lite dödsångest. Förstår du? Ja, jo. Hon förklarade lite mer. För att hon hade ju bråk med en kille. Mm. Mm. Ja, så efter det så vart hon väldigt ledsen. Mm. Vilket hon ville typ så här spela offer. Mm. Men jag tänkte så här, jag har gått igenom helvete. Jag vet att man inte ska jämföra varandras alltså, problem. Mm. Ditt problem är kanske alltså, värre. Wow för dig. Wow för dig, men det kanske inte är wow för mig. Mm. Förstår du? Men jag vet att vi lever i en orättvis värld. Förstår du? Ett orättvist samhälle. Och då måste du bara kriga. Det var därför jag sa, du är bortskämd. Förstår du? Var tacksam för det du har istället. Istället för att sitta och säga, jag går på mediciner. Nej, hit och dit. Fattar du? Vet du, jag tyckte också det var väldigt fel när hon sa att hon gick på antidepressiva mediciner. Så ni är starkt emot det här? Jag är emot vad tycker du om läkarna som ger ut det här receptet då? Alltså, läkarna har ingenting med det att göra. Det är alltid ditt ansvar. Jo, läkarnas fel också. Men det är också ditt ansvar. Jo. Det är ditt ansvar som du person. Tar, men vet du, du blir, när du går till en läkare, jag själv har tagit dem, förstår du? De övertalar dig. De säger, men det här är bra för dig. De manipulerar dig, förstår du? Istället för att stötta dig och säga till dig, vet du vad, gå på terapi, prata ut om dina problem. Så säger de till dig, men tror ni att det kan vara en business, eller? På ett de sätt. Vill sälja också, förstår du? Kommer, blir du beroende av dem? Vet du, det finns människor som blir beroende. Jag blev lite beroende, men sen visste jag också, det här får inte mig att bli bättre. Jag slutade gå till skolan för jag var så trött på morgonen. Mm. Alltså, den tar ner dig. Den alltså. Tog min på energi så att jag sjukanmälde mig, förstår du? Jag blev utmattad. Så jag tänker så här, som du säger, det kanske är business. De vill sälja, fattar du? Ja, det kan vara ju. Ja, det kan vara. Så att medicinhandel ändå. Men inte alla. Nej, alltså sluta manipulera. Förutom min pappa, dock. Men guys, hur går det för det här med åldersnojan då? Har ni kommit någonstans? Jag har. Du har inte åldersnoja, hon har det. Jag är 21 år och jag har skitmycket åldersnoja på riktigt. Mm. Alltså. Jag är så här, jag har inte hunnit göra det här, förstår du? Jag vill hinna göra saker innan jag blir 25. Känner du press eller? Ja, för 25 är the last, alltså du är gammal. Plus jag blir så här, jag känner mig redan gammal. Jag är ung. Men jag blir rädd, fattar du? Det är så här, abo, det var inte igår jag var 18. För när jag går ut och festas, jag ser 18-åringar, jag blir så här, shit, alltså jag var i den åldern för några år sedan. Mm. Jag bara, vad har jag gjort? Du vill inte vara den här... Jag vill inte bli äldre, sanningen. Jag vill bara stanna där jag är. För sen, men vad är det för saker du vill göra? Du säger, jag vill hinna göra. Alltså, vad är det? Det är mycket jag vill hinna göra på riktigt. Jag vet inte vart jag ska börja på riktigt. Härligt. För du snackade om någonting om plugget. Har du gått in på det någonting nu? Ja, nu har jag faktiskt tagit tag. Alltså, jag har tagit... På riktigt? Alltså, ja. Nu vad ska du studera för något? Jag har gått till studievägledare. Jag vet vilka ämnen jag måste plugga upp för att komma in på den linjen. För som jag var det mäklarlinjen? Ja, exakt. Oh, nice. Men alltså jag har också, du vet, det här, det är upp och ner. Ibland blir jag typ så här, bli polis, förstår du? Polis. Tänkte jag blir Aina. Oh. Jag går orten grabbar. Det är kört för er alla där ute. Hide your shit, man. Nej men alltså på riktigt, jag har tänkt så här, ibland vill jag bli mäklare och säga bara, det kanske inte passar mig. Sen jag bara, jag kanske ska bli polis, för jag är ändå för duktig, förstår du? Ah. Jag skulle catcha typ alltså, alla orten grabbar. Jag kom faktiskt, jag har också varit där faktiskt. Jag har också varit så här, man blir så här osäker, vad vill man bli? Ena dagen vill jag bli Hollywood-skådespelare, ena dagen vill jag bli en läkare, förstår du vad jag menar? Och det var liksom, man vill satsa på man, saker. Man vill satsa på alla, och det intresserar, som Nardo sa också på avsnittet, att ju högre man kommer i livet, så desto mer så kommer saker upp och man vill
vill liksom, man intresserar sig på nya saker hela tiden ständigt. Mm. Oh. Det är typ som nu, du vet, de lägger press på en, du vet, när man är redan typ 30, nej, mm. vad är man när man ska typ söka gymnasiet? När man går i nian typ. Så man är typ 15 så bara, bestäm vad du vill plugga till. Hur fan ska jag veta vad jag vill bli när jag är 15? Det är liksom för tidigt. När jag var 15, jag bara, okej, jag ska bli advokat det. Bara för att impa på mina föräldrar, förstår du? Jag bara, jag ska bli det här, men alltså... Lägg av. Hela skolsystemet är fattat. Alltså, kolla, jag har hamnat i chans, förstår du? Okej, Modi. Nu känner jag att jag har varit jättesnäll mot dig. Men jag har mycket så här, fått DM angående saker du har yttrat dig mm-hmm. på sociala medier. Okay. Vilket jag tycker är jävligt fel. Att du, jag skiter i om du säger det för att provocera. Men det är väldigt respektlöst när du använder dig av en ordet. Mm-hmm. Kan du förklara dig det där? Jag kan förklara det. Det är många som vill höra jag fattar. Det här. Jag kan förklara 100% vad jag menar med detta. När jag väl... Okej, så det här spelade sig för en månad sedan, approximate. Mm. Och då var det så här att jag var ute med några vänner och hur som helst. Och då fick jag så här två DMs. Där det var personer, det var 3 stycken personer som började mobba mig. For no reason at all. De började säga till mig att jag var heterosexuell, att jag var bög. Att jag var en horunge. Och det var det. Och det här fightet, det skapades liksom under en hel dag, förstår du? Och sen så började de liksom att trakassera mig och du vet, mordhota mig och allt det där. Och det höll så här väldigt länge. Så du menar att de gjorde det for no reason? Ja, ni hade inte gjort någonting? Det var no reason. Ja, det var no reason. Det är sådana här hatare som skrivit det. Var sådana hatare som... Ja, men varför svarar man ens? Jag förstår inte. För, jag erkänner för... Hur mycket hat får jag? Svarar jag på dem? Det är det jag säger. Jag ger inte dem svar. För kolla, jag ska säga till en sak. Jag var inte så här van för att få, förstår du? Jag är en omtyckt person. Jag var inte van för att få hat. Men jag tog är åt... Är du en omtyckt? Jag är en omtyckt person. Alltså, du är det? Ja, jag är det. Du anser dig att vara omtyckt? Ja. Han visste inte vad hat var. Du visste inte vad hat var. Okej. Okay. Okej, okay, i alla fall. Och sen så, vad heter det? Och sen blev det fel som jag sa. Aggressiviteten lät mig säga saker som jag inte borde ha sagt och som jag ångrar väldigt mycket. Men vet du, det är fel att säga och det är fel att säga det. Okej. Okay. Det är inte första gången du säger det. Ja? Okej. Okay. Jag har förstått att du har tagit illa. Nej, men vänta. Varsågod. Du använder det på dina låtar. Jag brukar använda det på låtar. Och det där var låtar. Vem har sagt att det är okej att du får använda det en ordet? Lyssna. Och vem har sagt att jag inte får använda det? Jag säger till exempel, känner jag dig? Historien säger till dig att du inte ska använda det. Historien är en sak och samhället är en annan sak. Du ska inte använda dig. Så vad är conclusion här? Vi måste sammanfatta. Du är white, eller hur? Teori, vad heter det? Det spelar ingen roll, du är inte svart. Jag är inte svart eller vit. Okay. I'm Middle East. Okej, samma skit. Okej, guys, vi måste sammanfatta. Jag säger nu, alltså, det jag sa det menade jag inte. Och jag var väldigt så här, omringad av hatare vid det läget. Så det var inte meningen att uttrycka mig på det sättet alls. Och det var väldigt dumt. Kommer du göra om det? Nej. Guys, som ni ser så är det väldigt hetsigt. Hoppas de kommer överens en vacker dag på den här frågan. Du har i alla fall bett om ursäkt. Nej. Men glöm inte att följa oss på våra sociala medier. Uffi Pegasus. Reina Alix och du? Följ mig på Insta, Nardos Alberto med 2 O. Och glöm inte att följa oss eller prenumerera. På min och Andys YouTube-kanal där den heter Nardos Andy. Håll. Yay. Där kommer det bli kaos. On that note guys, hejdå! Ha det bra!